Vet vad det betyder om man har en flamingo uppställd? Ja, vet du, jag visste det efter att jag fick en tröja. Ja. Med en stor flamingo på. Som jag gick runt och bara stolt visade upp. Och sen rasslade till på att, ja, hade inte en aning. Nu får ni berätta för folket vad en flamingo betyder. Flamingo är ju ett tecken. Och de som vet, de vet. Ja. Det är en cirkel, en sluten grupp som har en viss nisch. Mm. Och de signalerar, likt Illuminati va? Fast inte lika... Nej, det är ganska stor skillnad. Mer perverst kanske. Om du har att de är swingers. Ja, om du har en sån i trädgården, då är det fritt fram att kliva på. Välkommen till Överbordet, Carl Thomas Skoglund. Tack. Vår PT. Mm. Framförallt, men även... Hela Sveriges favoritkändis PT. Mm. Ja, kan man säga så? Man kan nog säga både favorit och kanske mest hatade. Mm. Ja, men du är den sämsta. Det är jag. Det är jag. Ja, det är också så här. Jag måste ju också vara den, bortsett från era respektive, som sitter här som har mest skit på er. Alltså mest skadat oss mest. Ja. Ja, men också vet mest. Jag har ju sett er gråta. Ja. Och skratta. Kräkas. Ni kräkas. Vet var våra trösklar går. Ja. Våra kodord när du ska sluta. Safe words. Ja. Det är ju sluta. Det är vårt kodord. Snälla Thomas, sluta tortera oss. Jag brukar säga jag vill inte mer. Mm. Men det är lite jobbigt att ha en mening så där. Stopp min kropp. Mm. Ja. Mm. Ja, det är ett övergrepp. Men vi ska göra en kort introduktion också. Thomas, skribent. Oh. Café, oh. Träningsblogg, oh. Kändis PT, far, hörni. Och extra far. Mm. Och extra far. Och du nämner kanske den minsta tidningen, Aftonbladet. Mm. Ja, där också. Ja. Men det, vad är det? Du har ju de mest klickade artiklarna på hela Aftonbladet. Mm. Ja, stundvis i alla fall. Ja. Är det lättaste för att få klick, det är att säga så går du ner... Ja, men alltså, grejen med det där blir lite så här kvällstidningsjournalistiks clickbaitande. Alltså det är så cykliskt att så kommer du i bikiniformen, mm, eller så håller du nyårslöften. Allting går ju runt. Det är som, mm, är grejen. Och du repostar bara. Ja, men nej, det är inte så. Man får väl lyfta in lite nya rön och så. Men alltså, du behöver ju inte uppfinna hjulet gång på gång. Men sen kan det väl komma med någonting nytt till bordet. Det är väl det som är roligt sådana fall, att man kan få människor som tidigare har läst det att faktiskt vilja läsa det igen för att få en ny take. Då händer ju någonting liksom. De blir beroende. Förhoppningsvis inspirerade. Ska vi börja också med att prata om att Tom har rakat sig som en cowboy? Ja. Ska vi ta ett kort avstick där, Tom? Ja, alltså du tränar ju med Henrik Schiffert. Mm, det gör jag. Och jag såg en bild på Henrik Schiffert när han hade så här. Och jag ville att du skulle känna dig mer hemma idag. Och därför så försöker jag efterlikna en ung Henrik Schiffert. Det är väldigt fint. Ja. Ganska långsökt, men väldigt fint. Mm. Och det uppskattas. Men jag däremot har rakat mig som Clara Henry. Och det gillar du. Då blev jag trygg. Det här är alltså två av dina klienter. Thomas har alltså mängder med kändisklienter. Ska vi säga några bara? Det är Clara Henry. Tom Ljungqvist. En av de mest lovande men bleka och döda stjärnor. Jag imploderade tidigt karriärsmässigt alltså. Ja. Och psykiskt. Nisse Hallberg. Mm. Det vet ju killarna, ja. Förutom Tor och Frasse. Frasse är med ibland. Ja. Hunk är du inte PT åt. Nej. Men han är där va? Ja, ja, han tränade. Han var med för något år sedan. Men sen, han kan ju alltid det själv. Ja, men han är väl pissstark. Ja, det är han. Det är han. Han är hostad. Jo, eller. Men han är så här, alltså, eller är han bulk? Alltså, nej, men jag tycker jättebra om honom. Men jag kommer ju för alltid hata honom också. För att han kommer alltid ha en bra kropp. Han har alltid haft en bra kropp och kommer alltid ha en bra kropp. Och han kan ju vara lite så här. Men han kommer och sen så tränar han lite granna, sen går det 3-4 dagar, sen tränar han lite granna igen, medan alla vi andra, vi sliter ju arslet av oss varenda jävla dag, ja, för att komma liksom i närheten av hans nivå. Fast du har ju en helt sinnessjuk styrka och kropp. Ja. Det är väldigt svårt. Ni kan kolla på mig när ni pratar om mig. Mm. Jag vet. Men det tar sig. Men det är svårt för mig att titta på dig med den där rutin som du har nu utan att tänka, wow, Henrik Schiffert! Ja. Vad gör du här? Han var ju lite skrämmande på den tiden. Mm.
väldigt respekterad. Det är ju fortfarande, men just då med Goaty, för att den har ju aldrig varit trendig. Alltså riktigt trendig. Fram till nu kanske. Nej. Nej, jag tror inte. Men det är ju dödar den för gott faktiskt. Ja, skål. Skål. Ja, fan vad kul att du är här. Det är så kul att få vara här. Det var det jag skulle komma till. Ja. Super, ja. Äntligen få vara här. Och vi har inte avverkat alla namnen. Du tränar Henrik och Nor. Mm. Wow. Petter har du tränat. Ja, mm. Han vill inte komma längre. Nej. Vilka mer? Martin Björk har du tränat? Ja. Säg något till namn. Benjamin Ingrosso har du tränat ett par gånger. Klara. Ja, men alltså Klara Henry. Alltså det finns, du har tränat så jävla många människor. Och jag tror att det som folk vill veta, det är vem av alla kändisar i det här kändisvärlden som du tränar är starkast och har bäst attityd, och vem har sämst attityd? Men träningen är så jäkla konstigt på det sättet också, eftersom det är så brett. Man kan vara bra på så jävla många olika saker. Men jag ska faktiskt säga att den personen som imponerar, nu tittar jag på dig. No. Den personen som faktiskt imponerar mest har vi inte räknat upp. Vem är det? Janne Helin. Janne Helin, alltså, just det. Den jäveln. Alltså du kan kasta vad som helst framför honom. Han är ändå 50 plus. Ja. Han bara sliter sönder grejerna. Spelar ingen roll om det är roddintervaller eller skivsångskomplex. Alltså han tuggar igen det. Han har det där, alltså, Potemkin-tänket. Han bara tuffar på. Han slutar inte grisa sig framåt. SVT-Janne. Mm. Jag har alltid tyckt att Tom är bättre på att träna än vad jag är. Men det har jag tyckt också. Okay. Alltså om mig själv. Om dig. Att alltså, du är Tom är bättre på att träna än vad jag är. Ja, men alltså Tom har en inställning som inte jag har. Men Tom berätta, alltså, köttar ju mycket mer än vad jag gör. Fast du köttar ju du också. Ja, men Tom har ju inte tränat på... Du kan ju gå 2 månader utan att träna. Mm. Och sen så kommer du och ska vi träna tillsammans. Liksom, fast han gör med en klackspark på något sätt. Och så tar han i stenhårt när han väl tar. Och pumpar ut sig så jävla mycket. Alltså, du tar ju i tills du bajsar. Jag måste göra det. För att det är så tungt. Ja, men vad kul. Äntligen så får jag lite cred. Lite uppmärksamhet. Nej, men grejen, jag tror faktiskt att det där är ganska intressant. För att det finns ju egentligen... Vi har ju 2 stycken röster i oss. Och den ena rösten, den säger liksom att sluta, sluta, sluta. Det gör för ont. Och framförallt om man pressar kroppen. För att det finns ju ändå de här liksom inbyggda och nedärvda systemen. Att så här, hörseln släpper, man får blodsmak i munnen, hjärtat rusar, allt det där. Och så fort, för de signalerna kommer till alla. Mm. Oavsett om det är första gången man går på ett gym eller om man är elitidrottare. De signalerna kommer, för de finns nedärvda i kroppen. Och det där blir ju ett vägval någonstans också. För att antingen så väljer man att gå emot den känslan och trycker lite till. Och då, ja, men, då kräks man med näsan eller ja, men, så sagt, tappar synen och allt det där. Mm. Det låter som att jag alltid kräks med näsan men och någonting. Tappar synen. Stänger munnen för att det ska inte komma ut där. Nej. Och sen låter man tärningen kastas. Tom börjar alltid sitt träningspass med att skjuta in en kork i stjärten. Men man tejpar käften. Och, sen, nej, men, och den andra sidan såklart, det är den som kanske fler kan relatera till. Alltså att man slutar. Mm. Nej, men det, fan, det är för mycket, det är farligt. Mm. För kroppen skriker det också, sluta med det du håller på med nu, för att annars du dör liksom. Mm. Och det kanske man gjorde på savannen eller liksom back in the days när de här systemen liksom väl börjar komma. Men vi är ingen som dör på en treadmill som är 30 år och kärnfrisk idag. Det är bara kroppen vill inte göra skiten längre. Mm. Och det är där någonstans man hittar den här intressanta bryggan, för att då bottnar det egentligen att alla kan lika mycket. Mm. Och nu utgår vi självklart från att man är frisk, man har liksom inga bekymmer som ligger i grunden. Alla kan ju kliva förbi den där tröskeln. Men det är hjärnan som styr om vi ska göra det eller inte. Men det är väl också olika. Alltså, du kommer väl från gym först? Discogym, något så inåt helvete. Ja. Men kampsport också, va? Ja. Och kampsport. Mm. Och brandman. Ja, det är inte en träningsform, det är ett yrke. Ja, men det är ju ändå att... Sexigt. Alltså med eld och sånt där. Alltså att träna med eld. Ja, det har du gjort mycket. Mycket innebandy. Ja. Nej, men... och har du kört powerlifting också? Nej, bara liksom... Sen jag kom in till crossfiten så har ju liksom... Då har lyftningsdelen måste ha kopplats på, men jag har aldrig kört det renrakat. Det känns som att man måste ha 3 olika tänk. Du är ju i crossfit-världen nu. Nu är det. Ja, sen hur länge? Nej, men... 3,5 år ish. Ja. Och då ska gudna veta att då hatar jag den där skiten innan det. Ja, men det gör man ju. Ja, men och jag bara, alltså verkligen, för jag kommer ihåg, jag skrev kröniker
innan, för jag började jobba på en crossfitbox ju, där vi har tränat nu. Ja. Jag bara, alltså dagen innan jag klev in där första gången så stod jag liksom och svor över hur mycket jag hatar den där jävla skitträningsformen som kallas för crossfit. För jag tyckte att det var alldeles för, det var för elitistiskt, det var för höga skaderisker, det var för mycket så här circle jerk community tänk och hej och hå. Det är för mycket skärtiga människor. Det ska brofistas och det ska ha långstrumpor och allt sånt där jävla skit. Och kommer man då från liksom så här, som sagt, kampsporten eller discogymmandet och sånt där, då det är som, det är inte det man prioriterar. Nej. Och sen så kom man dit ändå. Och sen så tog det väl, inte fan vet jag, några månader. Och sen bara älskar man ju skiten. Men varför, är det för att det är ett annat rus? Ja, men det är det väl. Alltså för mig personligen ska jag säga, det där är det närmsta jag har kommit kampsportsadrenalinet träningsmässigt efter kampsporten. För att du kör ju slut på dig, det är det som är grejen. Sen tror jag också som för mig, det var så jävla lätt att hata på den där skiten för att jag var så dålig på det. Det är det som är sanningen. Det är så jävla mycket lättare att säga bara att den där skiten, det där kan dra åt helvete. Jo, men det är för att du inte kan det. Jag tror att gemene man hatar på det för att folk som gör det är som frälsta, älskar att prata om det och dessutom har superkroppar. Ja, men ja, alltså det är så här, alla tre boxar. Det och därför tycker man bara, fy fan. Men och grejen med det där också, så här, det är en sak för oss som står på det jävla golvet varenda dag och faktiskt liksom på något sätt försöker betala hyran för att vi står på det där golvet. Men om man tänker från ett motionärsperspektiv, för att jag kan uppleva, för att jag har andra liksom utbildningar i grunden när det kommer till styrkelicenser och sådana saker, och polyquin och lyftning och sådana saker. Sanningen är ju att det bästa hittar man någonstans mitt emellan alltihopa. Alltså från ett motionärsperspektiv så ska du ju bara ta russin i kakan. Du ska köra lite crossfit, du ska köra lite discoträning, du ska köra lite konditionsidrott. Alltså det är då det glimmar till. Och det som du är inne på, så här community-grejen, alltså att vara på en crossfitbox och bara vara på en crossfitbox, det blir så geggigt att det liknar ingenting. För då går du aldrig utanför den zonen. Då blir du indoktrinerad på det. Hur mycket lyder du dina egna råd? Väldigt lite. Ja. Nej, men man försöker. Jag försöker på riktigt göra det, men det är svårt ju. Och framförallt så är det ju svårt, och det här kan du relatera till, din jävel. Men framförallt så är det ju svårt att om någon av er skulle ringa mig och bara så här, fan, känner mig lite sliten idag, vad tycker jag ska göra? Där är jag sagt direkt över telefonen, bara, fan, ta en vilodag. Du tränar ju igår, du kommer träna imorgon. Liksom, lyssna på kroppen. Och det där är så mycket lättare att råda andra till än sig själv. Där, det står jag först i led och erkänner. Liksom. När tog du senast en vilodag? Igår. Skitsnack. Ja, faktiskt, förrgår. Ja. Igår tränade jag, för, nej, för när du säger att du tar en vilodag, då står du fortfarande i din källare, ja, i tvättstugan. Och kör rodd 5000 meter. Ja. Är det en vilodag för dig? Nej, men jag har i min programmering nu, det ska också sägas, så mycket som jag tränar nu, det tror jag inte att jag har tränat. Ja, för någon sån här kampsportsperiod tränar jag jättemycket. Berätta, säg ditt veckoschema, bara så att folk får höra. Men det är någonstans beroende, för jag följer liksom en periodisering och en programmering. Och så har man, då har man så här ja, men då har man deload week, som man tränar lite lättare eller lite färre pass. Eller så har man liksom inrutade. Och då är det 1-2 pass per dag. Så att någonstans då så brukar en vanlig vecka sluta mellan 9 och 15 timmar träning. Men då finns det också, då är aktiv återhämtning minst en av de dagarna. Men det är som du säger, aktiv återhämtning kan vara så, ja, jogga en mil. Ja, men när fan blir det återhämtning? Det blir skitjobbigt. Det har aldrig varit återhämtning. Nej, Tommy är en konstant deload-vecka. Så att, och alltså, lite det är ju fallgruppen också, för att de här perspektiven, de flyttas ju hela tiden. Det som förut var ett jättegrisigt pass, det är ju liksom klassat som ett återhämtningspass nu. Och det fattar man väl själv att det där är en jävla slippery slope det är med liksom. Jag tycker att det finns anledning till att jag... Va? Varför är du upprörd? Jag förstod inte hur mycket du tränar. Men jag sa ju timmar till och med. Ja, men alltså 13 timmar i veckan. Ja, mellan 9 och 15. Jag var bara tvungen att få det att sjunka in, och sen så är det återhämtning och springa en bil. Jag blev bara förvirrad. Ja, men det är också så här. Tänk dig själv då, om man slår det på det. För det där är en sån jävla vanlig reaktion, och jag fattar det. Men, och folk ska ju inte göra det. Alltså det är ju inte rekommendationen. Jag säger inte, folk ska inte träna som jag gör. Folk ska hitta sin egen. För det här funkar bra för mig. Min kropp håller för det. Jag har tillräckligt mycket tid just som schemat ser ut just nu att göra det. Jobbmässigt, småbarnsmässigt och allt sånt där. Då funkar skiten. Men samtidigt ska man ju komma ihåg också att träningen är det som stryks samma sekund som man behöver vabba, eller samma sekund som man behöver lämna in en deadline på en text, eller göra någonting liksom från det faktiska vuxenlivet. Då fattar väl jag själv att jag inte kan träna 15 timmar i veckan. Det är jävla orimligt. Men så länge allting funkar, så är det bra liksom.
Men för att det finns olika typer av, för att jag är ju väldigt discogymmig. Ska ni verkligen göra det där? Profist, crossfit. Okej. Jag kör ju ändå. Ja, du har ju kört. Jag är ändå med i det här communityt. Ja, du är tongivande. Hälsar du på alla som du träffar där? Gud ja, vi kramas ömt. Vi bröstknuffar ju när du kommer in. Ja. Alla tar av sig. Och så dansar vi. Du går runt med en handduk överallt. Jag gymmar i en handduk. Vilodagen. Nej, men jag, anledningen till att jag inte har crossfittat så mycket, det är för det första för att, som du säger, dålig på det. Så att det är svårt att starta ensam och crossfitta. Ja. Så att man måste ju ha PT. Ja, eller gå klasserna liksom. Ja, eller gå klasserna. Ja, men det är väl typ samma nästan. Men att det finns, det är så här olika typer av smärta. Alltså gym, då är en intensiv smärta ganska kort tid. Mm. Och du får, som Arnold säger, the pump. Ja. Det är älskvärt. Ja, det är underbart. Ja. För då känner man direkt. Men att typ crossfitta eller att springa, det är en helt annan typ av smärta. Mm. Där det känns som att du springer och sen så hugger någon en kniv i stjärten på dig. Bara, och man säger, och sen ska man fortsätta i, ja, men i 40 minuter. Eller, ja. Ja, men så länge du är med. Och så grejen, det finns ju grader i helvetet på det där också. Mm. Och alltså sanningen är att om man kliver in på en sån box första gången, då är det klart som tusen att har man tillräckligt bra coach då ska ju inte den känslan drotta ner. Då måste man ju få en ärlig chans att komma in i skiten. Mm. För det är också det, så här, om man ska vända på det här då, fördelen med det, för jag menar, om du och jag går discogymmar. Mm. Ja tack. Ja tack. Mm. Då har vi liksom the time of our lives. Mm. Men tittar man runt där så ser alla ganska likadana ut. Alltså det är du och jag, och sen är det liksom små kopior av oss där. Mer eller mindre, om vi hårdrar den här skiten då. Mm. Men går in på ett crossfit-gym, du håller inte med om det eller? Jo, men ingen ser ut som du, Thomas. Nej, men du fattar vad jag menar. Ja. Det är så jäkla likasinnat hela tiden. Ja. Ingen ser ut som jag. Nej, inte den där go-team. Nej, men går man in på en crossfitbox, då finns det ändå de här liksom nyanserna. Alltså det vill säga att Tom kan stå och frivända, och bredvid han så står Harriet och frivänder samtidigt. Mm. Oavsett om det är tyngre eller samma vikt eller lättare. Alltså det vill säga att man får olika dimensioner i det. Och det där är någonting så jävla fint tycker jag. För på något sätt då, de cirklarna hade aldrig överlappat varandra annars. Mm. Så det finns ju någonting som faktiskt liksom sammanlänkar människor där också. För att, och det tror jag kommer mycket så här med det där jobbiga. Mm. För att tar man sig igenom den där skiten, det, man mår så dåligt så att det liknar ingenting. Ja, just det. Framförallt som du är inne på, så här, för att många som kommer till en sån lokal har tränat ganska mycket innan. Mm. Och då är man van mjölksyra. Man är van med att muskeln tröttas ut. Ja. Men så fort du lägger på det här jävla lagret med att pulsen dessutom skjuter genom taket. Mm. Alltså du vill ju dö. Ja! För då blir kroppen trött på ett sätt som du inte visste att den kunde bli. Det här är inte det peppigaste motivationen. Nej, men, talet för crossfit, ja. Men det som händer där är ju också att man känner enorm lycka. Det är det som är grejen. För så här, det måste ju, precis bortom den känslan, det är precis där det glimmar till ju. Mm. För att, men fan, du och jag blir inte skitstolta om vi kan köra 15 reps i en dragmaskin. För då har vi gjort 1000 gånger liksom. Mm. Och sen, det känns skitbra när vi gör det, men samma sekund som vi slutar så är den känslan borta. Här kommer ju hela jävla belöningskontot slå genom taket också. För att då har du ju gjort någonting som du själv, bara för en kort stund sen, inte trodde att du skulle greja. Mm. Det är där du har hela uspen liksom. Mm. Så det blir lite sådär, gå igenom skiten där och då, och sen kommer du må bra resten av den dagen. Mm. Och jag tänker också att så här, om man ska dra ut det där perspektivet, så det är det bottnar i. För att om man där då, man visar för sig själv att så här, fan, jag kan så himla mycket mer än vad jag trodde att jag kunde när jag kom hit den här dagen. Den känslan bär man ju med sig. Mm. Så att nästa gång som du hamnar i någon situation utanför de här fyra gymväggarna, alltså i en destruktiv relation eller en stressig arbetsmiljö, vad fan som helst liksom, då har du ju det där fröet någonstans i bakhuvudet. Men vänta här nu, fan, det har ju tagit emot förr, men då gick det ju bra. Jag vågar ju, jag pallade ju stå emot den där känslan då också. Mm. Och det är där någonstans så här, jag fattar att det låter så jävla töntigt, men det är där skivstänger och hantlar, de blir ju viktigare än vad många människor tänker sig att de är liksom. Och det är därför folk hatar crossfitare. Och mig. Ja, men för att de har den lilla grejen. Ja, men de fejkar, de känner, inte. De mår ju lite bättre. Ja. De vet att de klarar tuffa situationer. Man har ju fattat det också att så här, ja, de kanske gör det idag, men de gör ju det idag för att de har gjort de här, de har ju betalat priset för liksom. Mm, mm. De står ju där med deras jävla kvitter i handen, och då är det så sjukt mycket lättare för sådana som oss att bara,
trycka ner de där jävlarna i skorna. Fan, betala pris istället och så har du samma grej själv. Mm. Någonting som jag tycker är lite konstigt, det är att folk får utplocka tom bort. Det var lite hår där. Jag... Fjäder. Mm. Från min mun. Varsågod. Nej, men att du får väldigt gärna skryta om typ jobbmässiga saker för folk. Lägga upp bilder på när din bok har sålt sitt 1000 exemplar, eller är det bra? Är det dåligt? Det är väl... Det är rätt dåligt, det är kanske. Jättebra. Men eller så här, det är en större släck. Men det är alltid skärtig. Ja, det är det. Hela min släkt köpte min bok. Nej, men att, men det är alltid liksom att jag, man får en avsmak, i alla fall jag och ganska många människor tror jag, när folk visar upp sina kroppar. Men kan inte det också vara så här, kan inte det vara någon effekt av någon så här Paradise Hotel tidsera som vi lever i då? Man är så jävla fädda på att se för mycket av det. Men eller, för att det är väl, folk har fått väl lite avsmak för folk som försöker vara sexiga. Ja. Men det är ju ganska sexigt också att vara riktigt bra på sitt jobb och liksom vara en stor... Men det kan väl också vara med att vara en bra småbarnsförälder. Ja. Alltså, eller bra på att laga mat, vad fan som helst liksom. Ja. Nej, men jag vill bara... Det är inte jävla sexigt att slå ihop en polabäs heller. Grejen är, hade det i och med att nästan alla Paradise Hotel-deltagare går in i de här husen och har superkroppar. Och sen så beter de sig som idioter, och då får man ju känslan av att vilken idiot som helst kan få en superkropp. Ja. Och då är det inte lika sexigt att ha en superkropp. Men det är också för att deras sätt att lägga upp bilder kan också vara så här, en tjej som säger mysmiddag med min farmor ikväll, och sen så står man, har hon fotat sin stjärt. Exakt. Eller så här, se fram emot helg, stjärt. Alltså då, det finns liksom inget sammanhang riktigt. Men om vi vänder på det, är det inte sjukt mycket sexigare med personer som har en sån kropp men som väljer att inte liksom trycka den i ansiktet på alla andra? Ja. Jo, men det är lite coolare kanske. Fast hade jag haft en sån kropp så hade jag inte varit chill med det. Jo. Det hade varit kul att provocera, lägga upp och bara liksom dra upp. Och så har man, har man sixpack på sidan här som man har opererat in. Goodbye. Det kan man ju göra också. Det kan man verkligen göra. Ja. Men när man har en sån där superkropp som för man du, ändå får säga. Du har ju en super. Ja, det har alltså, du har, ja. Jag har aldrig sett din kropp, men det jag har sett så är... Men du har ju inte det. Nej, jag har inte sett min kropp. Nej, jag har inte det. Men jag vet. Jag anar vad som finns under. Ja. Du visar ju aldrig upp den. Nej. Jag har sett den på 2 bilder. Mm. Varför visar du inte upp din kropp? För det är väl därför man börjar träna från första början. Även ja, men, ja, men så är det ju. Eller, så här, det kan nog säkert vara på massa olika anledningar. Men alltså estetiken skulle jag... Det där också blir väl en grej på att man inte får prata så jävla mycket om det. Att, lite som du är inne på, att så här, det är väl en asbra motivator om det är så att man försöker komma igång med träningen. Att man vill se bra ut. Det kan vara precis lika värdefullt som att man vill försöka gå bort liksom trivselkilon eller bara minska risken för diabetes typ 2 eller någonting. Så länge du får någonting som liksom gör att du gör jobbet, då blir det kanon liksom. Mm. Jag tyckte också det var svinkul att ha mager ut när jag var 21. Men det har, för mig åtminstone, det där har verkligen slagit om. För att det är väl klart som tusan att det blir liksom, det är kul att ha en stark kropp och en funktionellt fungerande kropp. Men fan, det är minst lika viktigt att det liksom blir en ventil, tänker jag. Jag är mycket mer motiverad att gå till gymmet idag för att liksom ventilera huvudet. Du är mer förbannad nu än vad du var då. Jag är frustrerad. Nej, men jag är framförallt mer stressad. Ja. Fan, det är väl alla människor så här 15 år senare. Jag är jättemycket mer i huvudet som 35-åring än som 21-åring. Du har framförallt 5 barn som du tar hand om. Ja, bara den. Som du ska försörja. Nej, men det är så här, det är där det blir. För att för mig åtminstone så är det där också så här, under den timmen eller de 90 minuterna eller hur länge man nu än kör. Det är enda gången på det dygnet som klockan står stilla. Det är då det liksom är stiltje i huvudet. Sen säger inte jag att det stormar de andra timmarna, men det är fan mycket mer att tänka på ett annat liksom. För när man gör plankan, då är en minut det är väldigt liksom lång tid. Det är som att se det i en mikro innan popcornen. Du står helt stilla nu. Och det blir också det där liksom så här, då försvinner liksom amorteringskrav eller deadlines och sådär, och då får det bara, det finns en pausknapp i det där liksom. Och det tror jag betyder asmycket mer, eller för mig vet jag att det gör det i alla fall, än vad Margaret gör.
Sen kan det vara kul att ha det också. Ska man inte sticka under stolen med. Men det är inte lika viktigt. Vilken träningsform är bäst för hälsan? Ja, men om man tänker liksom från ett motionärsperspektiv. För ja, men om du vill bli gammal och gammal liksom. Om du vill bli gammal fort. Ja, exakt. Ja. Ja, men du vill ju hitta träningsformer där du kan koppla på så många rörelsemoment som möjligt. Alltså det vill säga att bara sitta på en cykel, absolut, då får du igång hjärta, lungor, men det är primärt benen som gör det liksom. Mm. Så du vill ju försöka hitta en tränings- och motionsform som involverar alla stora muskelgrupper, fast på ett mjukt och skonsamt sätt. Korvätartävling. Exakt. Assaultbike. Assaultbike-tävling. Nej, men det är där också, så det är det som är så kul när man ser människor. Min mamma, till exempel, hon går på Zumba. Och det är så här, ja, det kanske inte passar mig kanonbra, men det är väl svinbra för henne som just vill bli gammal och frisk. För då får hon koppla på hela maskineriet, så får hon upp lite puls och så får hon koppla på massa olika muskulära delar i kroppen. Det är kanon liksom. Mm. Och det där kan lika gärna vara såklart att man kör cirkelgympa eller att man gör vad som helst. Eller om man är 20 år och vill ta ut sig som djävulen, att man bara här, man gör samma skit fast med tyngre vikter och högre intensitet. Mm. Det är ju inte dålig träning bara för att det görs liksom på en friskisanläggning eller på... Ja, men ett Zumba-center. Men vad är skillnaden på att köra alltså hit-träning som är intervallträning egentligen och att ha det här långdragna, alltså springa långt eller så här, vad är skillnaden egentligen i... Det har gått så jäkla mycket trender och rykten kring det också. Man kollar på som en sprinter ser ut. Du har aldrig sett en överviktig sprinter. Det finns liksom inte. Inte på någon nivå åtminstone. Och det är för att de är så vana att koppla på deras kroppars mest explosiva system. De sticker 0-100, bam, och så drar de på det där. Och det som sker då egentligen är att kroppen måste ladda om 1000 gånger, men den kan koppla från 0-100 på så kort tid som möjligt däremellan. Och vad det gör egentligen, det är skillnad då från att man går ut och lunkar i 5 kilometer. För det kan också vara en superbra förbränning eller kardio-grej att göra. Men liksom efter... eller samma sekund som du slutar lunka, då stannar ju kroppen av. Då är den färdig med den joggingturen. Men sen sprinter har laddat ur allting, batteriet är liksom tömt, då måste kroppen reparera det, för det skapar en sån jävulsk stark reaktion i kroppen. Så att den efterförbränningen fortsätter, ja, men någonstans mellan 4-6 timmar efter att passet är färdigt. Så att samtidigt som du duschar och sticker till jobbet eller vad som helst, så jobbar kroppen fortfarande förbilt. Man liksom lyckas täppa igen de här små skadorna som du har skapat, eftersom du har tryckt från 0-100. Och sen också så här, med det sagt, det kan vara skit på det. Bara kolla på hela bodybuilding-kulturen. De har powerwalkat sen liksom Arnolds landsdagar. Det är inte så att det inte funkar. Men däremot, man vill ha liksom mer tidseffektiva alternativ till det, så kan du trycka intervaller och få dessutom de här liksom explosivt positiva effekterna för muskulaturen, inte bara förbränningen. Men då, för att summera, för att bli riktigt gammal så ska du göra cirkelträning och Zumba. Ja, promenad. Ja. Alltså du vill hitta former som kopplar på både hjärta, lungor och muskler. Vi har ju fått lite frågor. Nej då. Och om du skulle behöva välja ut en övning som är den ultimata träningsövningen. Ja. Vilken övning skulle du välja? Det där är så jävla... Det finns några så här klassiska svar på en sån fråga. Och vissa är närmare sanningen än andra. Men alltså, alla är ju också olika. Alltså, en av de bästa övningarna som man kan se folk göra på ett gym, och det finns det studier som visar, det är marklyft. Alltså, allting bygger kring så här, marklyft, knäböj, så stora komplexa moment som kopplar in så många muskulära delar samtidigt. Gärna med belastning, för då får man liksom den stressen i kroppen också. Men det innebär inte att det är världens bästa. Jag har haft 3 diskbråck. Om jag går in och dunkar marklyft, då kommer det gå åt helvete. Så att det är så många parametrar som spelar in i det där också. Och du fick också diskbråck när du gjorde marklyft. Jajamän. Ja, så det är diskbråcksövningen. Ja, men också världens bästa övning bevisligen. Ja. Jag vill säga så här, knäböj, marklyft, armhävningar, pull-ups, men så här, för du vill ju koppla på och stressa systemet så mycket som möjligt på liksom en så pass komplex men ändå kompakt rörelse som möjligt. Kettlebellsvingar, samma grej där, koppla på hur mycket som helst. Men då kräver det också att du på något, jag menar återigen, om vi skulle slänga min mamma framför bussen. Ja, tack. Ja. Ja, men sätter man henne på att köra kettlebellsvingar, då liksom... Då är vi på Sabbatsberg en kvart senare. Ja, men då är det ju kört liksom. Och då är det bättre att man gör knäböj mot en stol i sådana fall då. Men så här, klumpsvaret är en rörelse som är så pass komplex, alltså det vill säga koppla på så många muskulära enheter som möjligt, men som då kanske inte är
direkt utsätta dig för den delen som du eventuellt har en skada i, som du och jag har. Ja. Så marklyft. Ja. Ja, men det får ju på riktigt marklyft knäböj. Ja. Bäst som finns. Men armarna då? Men det, alltså, grejen är att där också, drar du tunga mark, sån jävuls kontakt med armarna. Mina armar brukar vara kvar på stången. Badam. Ja. Som potato head. Ja, exakt. De kopplar liksom ut. Det känns inte som att jag spänner dem. Nej, men... utan de bara, det är liksom bara mina fingrar som håller i och skelettet i min rygg som drar. Mm. Det, då drar du bra. Nej, men det där också, så här, armarna då, det är bara för du och jag tycker om det. Det, fan, det finns ju ingen övning som man skulle kunna titulera som världens bästa övning. Biceps curls. Ja, men ja, exakt, det vill man ju säga. Ja, men hur är det med triceps pushdowns då? Är det världens bästa övning? Ja, förmodligen inte. Men det är världens roligaste övning. Ja, det är det. Så att det är så här, potato potato också. Okej, okay. Vilka typer av supplements använder du? Pulver och piller liksom. Mm. Jag kör... De pols. Lagliga då? Ja, de lagliga. Men jag använder proteinpulver. Mm. Jag kör zink, jag kör D-vitamin, framförallt nu på vintern. Mm. Så kör jag glutamin och BCA. Och vad är... Men gå igenom vad de här gör, alltså, så folk som inte vet. Till att börja med, proteinpulver. Mm. Det är ju inte magi. Nej. Det är ju vad det är. Det är bara mycket protein. Mycket pulver. Mycket pulver. Nej, och grejen med det där är det också så här. Jag är helt övertygad om att, för jag har haft perioder där jag inte haft något kosttillskott heller. Mm. Och jag tillhör definitivt den människoskaran som hellre hade ätit en kycklingfilé än att ta en proteinshake. Mm. Men det är alltså, jag har inte tid till det. Jag har inte råd med det heller. För att jag försöker ändå överäta, både när det kommer liksom till protein, kolhydrater och fett. Mm. Om jag ska få in med den mängden protein, alltså det vill säga att jag ska behöva ha en kycklingfilé liksom i innefickan så fort jag går hemifrån. Mm, det blir skitstökigt för mig. Och då är det lättare att ha en shake med sig i väskan. Ja. Så det är liksom så här, någonstans i grunden, så gör jag smoothies och grejer med det till frukost och sådana saker. Så proteinpulver är liksom grunden till det hela. Mm. Och det tar jag efter träning och sen så tar jag det till frukost och mellanmålen på det sättet. Om man är på språng liksom. Så tar jag BCAA som är för att liksom... Ja, men på något som helst sätt undvika muskulär nedbrytning, framförallt när man har så ganska intensiva träningsperioder. Mm. För det är fria aminosyror egentligen, det är det det gör. Det är fyra stycken aminosyror som är de mest viktiga då. Ja, men och de som är liksom till grunden för muskeluppbyggnad, och så att man inte blir katabol och blir nedbrytande istället. Mm. Framförallt om man tränar intensivt. Men om man inte är liksom elit, så kan man väl ganska mycket skita i BCA? Ja, då kan man skita i allt vad kostutskott heter egentligen. För det finns så otroligt bra alternativ kostmässigt idag, oavsett om man, ja, men, käkar veganskt, eller om man käkar vegetariskt, eller om man äter animalsförnedning. Alltså, det är ingen svensk frisk människa som har liksom proteinbrist idag om man äter en allsidig kost. Det här är ju främst för oss idioter som tränar 15 timmar i veckan, som sagt, och har liksom ett aktivt liv därutöver. Oss tre idioter som, ja, men som sitter i det här jävla rummet. Ja. Nej, men så liksom så här, det är viktigt, för jag tror det också så här, ibland kan människor nästan börja i fel ände med det där. Bara, det vore så kul att komma igång med träningen, men fan, jag har nästan inte råd med det, för då måste jag ha det, jag måste ha det, jag måste ha det. Bara så här, skit i kosttillskott om det blir så att det liksom är en pengafråga. Skit i dyra gymkort om det är så att du inte har den ekonomin heller. Bara bli aktiv på något sätt. Alltså oavsett om det är att du går ut i ett utgym eller springer intervaller, fan som helst liksom. Mm. Bara börja med aktiviteten, sen kan du brygga ut i de andra sakerna. Börja inte med att göra liksom en kosttillskottsbeställning på 5000 kronor från gymgrossisten, köpa ett gymkort för hur många tusen lappar som helst per år och sen känner det fram liksom. Mm. Men det kan ju också motivera. Ja, men det är klart det kan det, men då ska du också skuld. Såhär, ja, men det kan vara jävligt omotiverande också när kronofogden knackar på dörren och du fortfarande inte har varit och nyttjat det jävla gymkortet. Så att såhär, kosttillskott är för dem, anser jag, som liksom har pushat den naturliga nivån. Mm. Eller då som för mig, som liksom säger, jag hinner inte, jag har inte råd med de andra alternativen, för att jag försöker äta så mycket mat som jag bara kan. Mm. Jag behöver desto mer. Då öppnar den dörren då liksom. Men bara skit i sånt som inte behövs. För det är sån jävla marknadsföring kring sånt där också. Men apropå det, ämnet clean eating. Mm. Är det överskattat? Nej. Alltså, för äter du liksom kyckling, ris, broccoli? Nej. Nej. Nej, nej, nej. Men vad fan? Jag har ju gjort det i perioder, och framförallt så här deffperioder. Som när man höll på med kampsporten och så, då fanns det liksom ändå, då måste man gå ner i vikt. Mm. Skulle ändå väga minus 70. Då fick man liksom deffa i perioder. Men fan, jag är småbarnsfarsa. Mm. Du måste äta folkorv ibland. Ja, men jag älskar att äta folkorv ibland också. Jag åt två pizzor förra veckan.
Och mm. tumrullig förrgår. Mm. Nej, men alltså, så här, jag tror att det där också... Jag förespråkar att man äter så rena råvaror som möjligt. Alltså mm. man försöker hålla en grund. Men det är egentligen mer för att man ska kunna liksom tanka kroppen med bra energi. Och det får vi via vissa av de här sakerna. Alltså hellre det är en halvfabrikat och sådana saker. Men samtidigt så måste man också ha en förståelse för att livet är vad det är. Och framförallt om det kommer liksom till stressiga perioder eller småbarnsår eller någonting. Fan, då får du bara lösa skiten liksom. Då får du äta det som kan ätas mm. istället för att du går liksom på ett kostschema och nästan anser att du misslyckas om du inte kan hålla dig till de här kalorierna eller de här råvarorna. Mm. Det är bättre att bara tanka och träna. Men jag undrar, för ni två är ju ändå träningsmaskiner. Och jag tränar lite då och då. Du tränar mycket. Ja, men under perioder. Mm. Ändå har jag en känsla av att jag mår bäst i min kropp. Mm. Jag gillar min kropp mest av oss tre. Mm. Hur mycket tycker ni om er kropp och hur mycket hatar ni er kropp? Nej, men för när jag ställer frågan, för du är ju superrippad nu. Och när du gör bicep curls så har du 1000 ådror. Alltså du ser som en bodybuilder nästan. En vägkarta. Och det första du säger då när jag säger att du har en superkropp är att jag har aldrig varit så svag. Det är ju sant. Ja, och du, jag har aldrig sett din kropp. Alltså det finns ju ett... någonting ohälsosamt också med inställningen som ni har jämfört med min inställning. Ja, men alltså jag tänker också att för att när jag påvisar de sakerna där jag ska bli bättre, alltså starkare mm. eller whatever, då är det också för att jag, för det första så är det ju kul. Mm. Man vill inte säga, du har en superkropp, yeah. Alltså, mm. ja, men som när Danny Saucedo tränade och han sa att han hade bäst kropp i hela världen. Ja. Alltså det är ju någonting oskärmigt med det. Ja. Men sen är det också att jag tror inte att vi bryr oss så mycket. För jag älskar ju min kropp för att den funkar och sådär. Mm. Men jag har också tillräckligt mycket kärlek till den och också säga så här, ja men jag kan bli bättre på det här. Alltså förstår du, jag tar det inte ja, så det, allvarligt. Det där tror jag också så här, för jag förstår ju. Men det känns ju så jävla geggigt att bara sitta och prata om egentligen. Jag kan ju fatta att det verkar provocerande. Framförallt när det finns jättemånga människor som så här försöker gå upp i vikt eller försöker gå ner i vikt. Och jag tycker att de gör allt som de bara kan. Men ändå liksom inte lyckas hela vägen. Mm. Så är inte jag att vi gör det heller. Men jag tror att för mindre åtminstone så finns det... Det finns en sån jävulsk stark strävan i att bli bättre. Ja, alltså, och exakt. Det kan jag applicera liksom... Ja, men gentemot hur jag försöker ge mina barn den bästa möjliga uppväxten. Jag försöker göra mitt absolut yttersta varje gång som jag kliver in i min yrkesroll. Jag försöker göra mitt absolut bästa när jag liksom tränar själv, hela den grejen. Och jag tror att det där ganska lätt kan liksom förväxlas med för att jag kan vara skitstolt över de resultaten träningsmässigt som jag har nått. Men jag är ju inte klar. Jag kommer förmodligen aldrig bli klar heller. Mm. Så det blir ju ett mindfuck av det. Ja, jag tror att det handlar om, ja. Att vi ser ju hela tiden vi fram progression. Ja. Ni är ju också, det här är ju det jag menar, ni är ju alltid mitt i det. För att ni lägger aldrig av. Nej. Alltså ni tränar så mycket, det är en sån stor del av varje dag. Och för mig som är in and out så märker jag skillnaden på att när jag tränar mycket så äter jag vissa grejer och man blir beroende och man får belöningar som man inte får om man är ur det. Men man går heller inte runt och tänker på, alltså det är alltid, eller så har det varit för mig i alla fall, när jag har tränat mycket, då är det alltid, den rösten är alltid på. Ja. Det är alltid så här bara, oh, nu har jag ätit det där, nu har jag ätit det där. Det är så mycket protein i det. Det är, alltså, du jobbar hela tiden med det. Mm. Och det är jobbigt. För när jag inte tränar så är det sjukt skönt. Att den rösten inte är på. Ja. Men det förstod, när jag ställde den frågan så vill jag liksom... Då förstår jag att ni kan inte relatera till att vara ur det. Nej, men jag tror att så här... För att ni började direkt prata om hur, alltså så här, att ni... Nej, men jag tror det också, så här, jag vet inte om det måste vara svart eller vitt heller, för jag fattar ju vad du menar. Och du fattar ju såklart vad jag eller vad vi menar också. Men jag tänker att det finns så många saker däremellan också. För jag menar, så här, jag har noll dåligt samvete om jag liksom,
äter onyttiga saker, eller herregud, man måste vabba en dag, sådana saker också. Det är bara det att om jag kan och får välja och är frisk och kry och sådär, ja, men då tycker jag om att ha träning som en naturlig del i min dag. Mm. Men så här, precis som vi pratade om förut också, jag tror att det läge som du är på, det är det normala. Det är mer liksom åtråvärt än det här som vi pysslar med. För då finns det också liksom nyanser i det som gör att åh fan, du blir nästan lite nykär i det där igen när det kommer. Medan för oss så blir det mer en slentriangrej som bara tuggas vidare hela tiden. Så jag tänker att den balansen som du har, det är väl Shangri-La på den hela vänster. Ja, jag vet inte. Det är alltså, kanske inte. Men det som jag tänkte på är liksom det här som har med ens välmående att göra. Och vissa människor mår bättre av att vara disciplinerade hela tiden. Så är det. Och tugga på. Och andra är som jag, periodare. Men det är, jag tycker det finns något intressant med folk som tränar så mycket och pushar sig själv hela tiden, varje dag. Vad är kärnan till det? Vad kommer den drivkraften ifrån? Är det bara för att man vill bli bättre, eller om det finns liksom någonting självstraffande? Ja, exakt. Ja, och det var väl det som jag ville undersöka lite. Men jag tror det är också så här, det kan säkert vara jätteolika, men det är samma som man ser inom idrotten och har sett inom idrotten i alla år. Alltså så här, det finns någonting väldigt befriande. Eller jag kan få nästan så här lite tredimensionell känsla om man känner att, men vad fan sen, det här var riktigt jäkla bra. Du har pushat gränserna så mycket som du bara kunde idag. Och ibland så kan det lättaste sättet för mig att göra det vara med, inte vet jag, en skivstång eller en assaultbike eller vad som helst. För det kan vara svårt för mig att testa gränserna liksom karriärsmässigt varenda dag, så att säga. Och då blir det där ett av de olika verktygen som man kan ta till. Sen ska ju inte det ska inte spegla min självkänsla. Det måste ju finnas djupare saker än det. Men den ligger där hela tiden. Liksom. Mm. Och då kan det vara jävligt befriande att känna att, ah, men fan, idag gav jag precis allt vad jag bara kunde. Och det var hit. Liksom. Då har jag ett nytt referensvärde. Då vet jag vart det är. Då kan jag trycka mig förbi det, eller så kan jag jämföra ifrån det sen. Men då vet jag vart jag utgår ifrån åtminstone. Mm. Det känns som att det finns en sån stor skillnad på liksom träning idag, med att vissa tränar absolut ingenting och vissa tränar sjukt mycket, och att det finns liksom ingen mellanläge i. Nej. Att så här, alla människor borde ju träna för sin hälsa ska. Ja. Tre gånger i veckan, två gånger, eller så här, som du säger, för stressen, för hjärtat. Ja. Inte för att man bara vill liksom ha en dunder kropp. Det är liksom skitsamma liksom. Ja. För aktiviteten, för kroppen är byggd för det. Mm. Men det känns som att så här, det finns liksom inget mellanläge i Sverige av att så här, alla borde träna. För att vi tänker direkt, när vi tänker träning, så tänker vi någonting som vi också pratar mycket om här, om kroppen. Mm. Alltså att man ska se bra ut. Men vi har ingen riktig folkhälsonormaliserande träningsidentitet idag. Nej. Alltså om man tittar på typ Japan eller vissa sådana här länder där så här, alla kör aikido. Ja, men det där är också så tråkigt tycker jag, för då det blir som det här svartvita tänket återigen. Mm. Att antingen så är du liksom en person som kanske oftast identifierar dig själv som softpotatis, så bara, nej, men det där är ingenting för mig. Mm. Eller så är du en av de här liksom som, ja, men, som bygger upp merparten av identiteten för att du är en tränande individ. Mm. Oavsett om det är liksom gym eller idrott eller vad som helst. Men alltså återigen, så här, sanningen och hållbarheten ligger ju oftast någonstans precis där mitt emellan. Och jag brukar prata skitmycket om det. Min farfar, jag menar, det är många år sedan, men det ligger fortfarande i vår historia liksom. Han började jobba i skogen när han var 12 år. Det sista den jäveln behövde var att gå till gym. Mm. För att han hade liksom aktivitet dagligen ändå. Cyklade till skolan, gick till skolan, hjälpte till där hemma. Men alla sådana saker, det gör vi ju inte idag. Mm. Sitter vi med en iPad liksom, får vi dra upp ungarna ur soffan mer eller mindre. Så att så här, jag tror vi skulle behöva pusha mellantinget mer. Mm. För att det är då det oftast blir hållbart. För jag menar, fan, det vet ju ni också hur många gånger som människor går till gymmet efter nyår. Och sen så bara, men fan, i år ska det vända. Nu ska jag liksom äntligen ta tag i det här och hej och hå. Jag ska få ner blodfetten och allt vad det kan vara. Men så håller det 3 veckor. Sen går man aldrig tillbaka till det. Mm. Liksom. Så att man behöver hitta en hållbarhet i det på ett sätt som funkar för gemene man bättre i sådana fall. Ja, men och att
som du pratade om, Tom, det här med att liksom, hur man ser på sin träning, att det är också det som det känns som att det blir så få människor börjar, därför att när de väl börjar så försöker de direkt skapa en identitet vad för typ av träning de kör, så att människor orkar inte, börjar men slutar, därför att deras motivation, de tänker att deras motivation och deras mål går hand i hand. Mm. Men motivation är ju supertillfälligt. Ja, så är det. Och när man direkt säger, åh, jag orkar inte gå till gymmet idag, det är också för att man tänker att för att jag ska gå till gymmet, jag ska ju vara en person som tränar 3 gånger i veckan eller 4 gånger i veckan. Och så tar man den motivation man har just nu och tänker så här, usch, jag pallar inte idag och jag pallar inte imorgon. Och alltså, det krockar man direkt. Mm. Medan att den motivation du har just nu, den ska ju bara räcka till idag. Ja. Och så här, det är därför motivation, det är aldrig tillräckligt att hänga upp någonting på. Jag vet, jag brukar säga ganska mycket om det. Det är så jäkla viktigt att man hittar sitt varför. För att om du har ditt varför, så okej, varför är det här viktigt för mig? För att i och med att du tar, du lyfter in någonting nytt i ditt liv, oavsett om det är träning i det här fallet då, eller det kan vara ett barn, det kan vara som helst liksom, då kommer ju någonting lyfter annat. Lyfter ditt barn? Ja, men det är träning. Mm. Då måste ju någonting annat flytta på sig. Eller åtminstone liksom, det måste skapas mer plats på den här befintliga ytan som är. Och det kommer vara skitlätt att göra de 3 första veckorna i januari. Mm. Eller så fort din träningskompis hakar på och kör ett pass tillsammans. Då kan det vara asenkelt. Men om det inte betyder tillräckligt mycket för dig, alltså om du inte är bottnad nog i ditt varför det är viktigt för dig, då kommer du ju skita i det. Och det är helt okej att skita i det ibland. Det har du all rätt i världen att göra. Men jag tror att det är det som är liksom kärnan i det hela också. För att om det är någonting som faktiskt betyder någonting för dig, när du är ensam med din hjärna 24 timmar om dygnet och någonting är viktigt för dig, då ser du till att få skiten gjord. Oavsett om klockan är 22.30 eller 05.00, du ser till att få skiten gjord för att det betyder någonting liksom. Och det är där många människor liksom slarvar bort det, för att man bara, men du vet, man scrollar Instagram, man kollar en tidning, man ser någonting som för stunden känns jävligt motiverande. Mm. Det som du är inne på själv, ja, det kan motivera dig den dagen, den stunden, den timmen. Och det kan framförallt motivera dig till så att du får blodsmak i munnen. Ja, för att orka upprätthålla det tuggandet, då måste du bottna någonting större. Mm. Vad är det största felet som du har sett folk göra på gym? Alltså ett faktiskt fel. Ja, men liksom vad gör folk oftast för fel? Oftast, men så här, om man ska kolla oftast, så går ju folk ut alldeles för hårt. Alltså att man är helt, man är värdelös på att pacea sig. Mm. Alltså det vill säga man försöker ta rygg på någon som är bättre än vad man själv är och bara total krascha in i väggen. Som jag. Som vi alla. Mm. Och det där också är träningsgrej, det blir man bättre på. Folk det, som stönar mycket. Ja, nej. Hur hjälper vi dem? Ja. Hur blir vi av med dem? Nej, men det där. Okay. Men det har väl en visst, det funkar ju. Ja, alltså stön ger väl 5% extra. Ja, 5% vet jag inte, men däremot så finns det studier som visar att svordomar också ökar på, alltså just det här skryka ur grejen, ökar prestationsförmågan. Men vi pratar ju, alltså vi ska inte börja i den jävla änden, vi börjar med att lyfta först. Ja, men hur många behöver 5% till? Nej. Alltså den sista stön 5%. Men det sjuka med det där också är att oftast, om man ska försöka liksom dra lite sådär alla även kan. Gärna. Att de som är riktigt duktiga är oftast de som låter minst. För de är så jävla fokuserade på det de gör. Alltså det är bara att kolla på så här. Ja, men de som drar världsrekord i marklyft, de är mer eller mindre tyst som en mus liksom. Om man jämför med hur en 17-åring låter i en cablecrossmaskin, som skriker som att de ska dö, att han är fan. Mm. Det känns som att tennisspelare, när de börjar spela tennis, så måste de också hitta sitt stön. Ja, det kan jag tänka mig. För att där har ju alla, alltså att det är lite som att man måste hitta sin träningsform. Ja. Sin identitet. Mm. Men den här då. Jag har så här, jag har faktiskt gjort, där kan du få testa om du vill. Jag har 4 stycken olika tränings- och idrottsljud. Alltså stön, skrik och så vidare. Mm-hmm. Kan kolla om ni kan pinpointa vilken träningsform eller idrottsform som det kommer ifrån. Oh. Fan, vad kul. Du har förberett mer än vad vi har. Ja. Vi börjar med en enkla då. Ska vi hålla upp den här mot den här. Den här kan ni. Yep, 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 yep. All right.
Det där är discogyn. Det där är tacofredag. Det där är ju någon som bänkar. Det där är klassiskt. Alltså discogyn, mm, bodybuilding, den grejen. Livet det är som folk som åker skidor. Ja, det var ju det det lät som. Okej, den här då. En nivå till. Det där är ju slåss mot ett lejon. Gladiatorspel gissar jag på. Det där är ju när man piskar sig själv, ja, med ris i bastun. Det där är alltså styrkelyft, det är tyngdlyftning. Ja, men där låter de är ju de är galna. Och det är alltså det där lyfter han alltså 300 kilo ovanför, ja, men, sitt huvud, ja, och är nära döden. Ja, men och gör det liksom 400. Det där han är ju rädd för sitt liv. Ja. Okej, den här då. Ja, ja. Där är det ju, det är inte bara med extra 5% utan det är okej, den här då. Ja. Det där är ju ett fyllo som kör bil. Jag gissar då, vad kan det vara? Det där är så här när man bär ett kylskåp i sån här världens starkaste personer. Strongman grej. Ja. Det är curling, var det där. Ja, därför att ljudet är för jämnt. Det är samma. Men är det där liksom... Är det när man släpper kulan? Ja, men det är ju det. Varför ska man... Är det att man skickar ut ljudvågor för att det ska liksom... Är det på riktigt curling? Ja, det är på riktigt curling. Helvete. De har inte riktigt underskattat alltså, hetsen med curling. Uh-huh. Den här då? Tror det var en lugn sport. Det är för att det inte finns några åskådare, så att det måste ju vara ljud någonstans. Det här är näst sista. Det där är när jag och Petter bovlar. Man ser hur den glider. Det är en lagsport. Det hör ni. Det är inte skeleton. En populär lagsport. Nej, men är det fotboll? Nej, men det är den man går till, eller hur? För det tänkte jag först också nämligen. Ja, men det där är också, det där är ju inte ett mål, utan det där är ju efter matchen. Oavsett hur det gått, men man ska dricka bärs. Ja, det är korpen. Ja, det här är alltså Europafinalen i Call of Duty. Är det en sport? E-sport. E-sport. Jajamän. Jajamän. Jag har finger. Okej, den här sista. Fingerstyrka. Ja. Kan man bli för stark i fingrarna? Ja. Mm. Såklart. Såklart. Nej då. Gud, ja. Can I just lose? Det där är ju också e-sport. Garanterat. Ja, Call of Duty. Call of... Did I just lose? Did I just lose? Men det var också så här. Det där är VM schack 2018. Jaha. Fuck. Men så folk skriker ju. Ja. Det är det vi gör. Men har du ett stön? Nej. Det har jag säkert. Jag tror alla har det. Men jag ringer din fru. Men jag tror att jag låter mer än vad jag tror. Men det menar. Det är ju dina diskbrott som... Ja, just det, du grymtar. Ja, jag tror att det är med den. Men grejen med det där är så här, jag har aldrig varit starkast, aldrig varit snabbast, aldrig varit mest explosiv, aldrig varit bäst på någonting sånt. Men jag är ju den där jäveln som tuggar, alltså som inte slutar. Du, Janne Helin. Ja, men mer eller mindre. Jag hoppas på att komma till hans nivå i alla fall. Och i och med att man är en sån här, alltså, som bara tuggar på, det är då kommer alla de här riktiga urladdningarna. Däremot kommer den här... För att man slutar inte göra skit. Grävlingen. Ja, men lite så. Ja. Grävlingen. Kan vi prata lite om Johan Gunterbergs armar? Mm, kan jag. Vad äter han för något? Vad har han gjort? Jo, men apropå det här med clean eating. Ja. Han äter ju inte clean eating. Nej, det gör han sannoliken inte. Han är ju kebabkingen. Ja, fast han har skärpt sig ganska bra nu faktiskt. Men han har ju definitivt varit det. Ja. Men det sjuka med han, det är det att, för han tillhör ju också, alltså lite som vi snackade om med Hunk i början. Alltså, han har ju inte den kroppen han förtjänar. Han är liksom gudabenådad med den fysiken som han sitter på. Mm.
Och, så här, och det är egentligen, det är ingen kritik för 5 år, det är egentligen bara avundsjuka som säger de sakerna. Men jag tänkte alla år med turnerande, alla, ja, fan, det där vet ni bättre än mig. Alltså alla stopp som man får göra, man får trycka i sig snabbmat mitt i natten för att få i sig någonting överhuvudtaget. Men han har knullat till sig en dum kondis. Ja, bevisligen. Bevisligen. Och det är väl hatten av. Grattis. Ja, det är toppen. Vad har han inte? Alltså, han är lång, han är inte skägg. Han är enorm. Han har ingen goatee. Nej, han försöker ju ha det. Men han har ju inte som jag. Försöker han? Nej, det har nog ingen. Det har han inte. Nej. Tom tänker att alla människor som inte har goatee är för att de inte kan. Nej. För att de inte vill. Gud, ja. Om man kan ha goatee, då har man goatee. Ja. Ja. Nej, men alltså, han är faktiskt så här. Jag tror grejen med honom också. Det gäller Krille med för en delen också. De är så jävla duktiga på basket. Mm. För att så här, som jag har ju liksom aldrig sett dem spela förutom det man ser liksom på sociala kanaler. Mm. Däremot så när jag hör deras namn, då tänker man ju på, du vet, alltså då tänker man ju på artistgrejen. Mm. Eller på någon så här. Jag tänker på armarna. Ja, men nu gör du ju det. Mm. Men det är bara för att vi vet om det nu. Mm. Jag tänker också på när jag var med och tränade med dem och ja, de var bakfulla för att de hade druckit en milkshake. Ja, de var sockerbakis. Clean eating. Ja, alltså då... Alltså, det är en annan slags bakfylla. Ja. De är så vana vid då alkoholbakfyllan så att det slår hårdare när de har käkat mycket socker. Helt trasigt. Ja. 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 Men vad skulle du säga att det var för dig tuffare att träna med dem? Alltså tuffare som är svårare. Och mer, liksom, fick du pegga upp dig själv mer när du tränade med Johan och Krille än när du tränade med Nisse Hallberg? Nej, alltså det var mer distraherande att köra med, det vet du. Ja. Så det, de är ju roliga, alltså att bara kolla på. Mm. Medan med Nisse så var det ju, det var ju mer jävla anamma. Ja. Ja. Det var mer grisigt. Mm. Men jag vet inte, jag tränar nog bäst själv. Ja, det tror jag med. Det tror jag med. Och det gör jag också. Mm. Medan vissa behöver liksom den där draggrejen för att kunna slå på det lilla extra också. Ja. Men, och nu blir det väldigt mycket sådär, men som när du och Henke till exempel tränar. Mm. Toms bror, precis. Mm. Och det är bara för att ni, det är inte att han på något sätt är dålig, men det är för att ni har olika förutsättningar. För att han har en annan skadehistorik än vad du har och hej och hå. Och då blir det ju mer eller mindre ändå som att man tränar ensam, fast att båda är i lokalen samtidigt. Mm. Och då kan det nästan bli en medextration än vad det blir liksom en knuff i rätt riktning. Och när jag säger ensam, då menar jag med dig. Ja. Med en PT som står kollar på allting du gör. Fan vad jag och mäter allt. Äckligt gjort att jag sa så. Jag är dålig på att träna helt själv. Nej, det är du inte. Nej, det är inte. Nej, det är du faktiskt inte. Jag tycker, alltså, det där har ni båda två. Hur mycket tränar ni två tillsammans? Tom, inte speciellt mycket. Nej, men nu när vi har blivit grannar, då ska jag försöka haka på till gymmet. Men jag tycker att det är PGA, det är så jävla härligt att skjuta ut sig och känna att man har tränat och nästan tagit koll på sig själv. Så har jag jättesvårt att motivera mig till att lyfta tungt på gym. Ja. Men jag tror för sådana som du och dig, för det är samma sätt, om du får en boll framför dig, då ser du ju ett syfte med det. Då blir det roligt för dig, då kickar det där igång liksom. Mm. Och då finns det, finns en så tydlig uppgift. Och jag tror den uppgiften ser kanske jag och Petter i ett liksom hantelställ eller i ett kabeldrag eller någonting lite lättare än vad du gör på det sättet. Och det är väl bara liksom intressen. Men jag tror också det känns som att jag har skadat mig så mycket av att jag har fått så mycket knutar i ryggen för att jag lyfter tungt. Mm. Ja. Och det, jag ser aldrig något syfte i det. Alltså det finns aldrig något positivt med att lyfta tungt för mig. Nej. Nej, men det behöver du inte göra. För att jag, eller så här, jag tänker oftast att så här, för att jag har haft problem med ryggen och började spela lite fotboll och jag vill alltid kunna bära Sam. Så att typ liksom förstöra mina armar och sen ha problem att bära henne. Mm. Det är det sista jag vill göra. Ja. Och att få knutar i ryggen så att jag har ont. Det är förödande. Nej, men alltså det finns jag kan liksom, det finns inget som kan väga upp att få de knutarna, och därför tycker jag aldrig typ att det är värt
att ens göra de här övningarna på gymmet. Nej. Då springer jag hellre en backe 10 gånger. Ja, men det ska ju finnas en funktionalitet för det du gör då också, såklart. Men alltså, för andra människor kanske det finns hur stora funktioner och syften som helst med att göra precis de grejerna. Och det är där det skiljer sig. Och det är därför man måste hitta sig själv i det hela också. Ja. Och det, i det fasen som man är i just nu. Men jag tänker också så här, det är det som är så intressant med träning på något sätt. Oavsett om det är så att man gör det för att man, om man vill vara liksom en stark småbarnsförälder, om man gör det för att man ska bli gammal, eller om man gör det för att man vill söka till Paradise Hotel och ha den kroppen. Alltså oavsett vad som motiverar och kickar en i det, så kan jag tycka att så här, just det som vi var inne på förut, att det måste få kosta lite grann. Hur viktigt det ändå är, för att jag tror att idag, lite som du var inne på Petter också, att så här, det är så många som antingen inte kör eller som kör. Och jag tror att ett sätt att liksom hitta ett bättre och mer balanserat mittparti i det är att man hittar en större acceptans till att det är så jävla jobbigt att träna. Och att alla tycker det. Vi tycker också att det är det. Vi gör det ändå till mångt och mycket. Men att så här, det här ger oss de här superpositiva effekterna. Alltså det gör att vi kan bli äldre, det gör att vi får bättre blodfetter, det gör att vi kan stressa mindre, vissa kan sluta äta antidepressiva läkemedel. De superpositiva hälsoeffekterna som inte har någonting med estetik att göra. De grejerna kommer ju såklart också med en prislapp. Och den prislappen är ju att ibland så måste man göra det fast man kanske inte är skitsugen på det. Och jag tror att så här, där behöver vi som går av egen och ja, men, skär vilja till gymmet, kanske vi också måste bli bättre på att visa upp att det här får vara helt jävla värdelöst vissa dagar, men för oss är det som att borsta tänderna. Vi gör det fast att vi inte är så sugna på det. För jag kan ju tycka idag, som man kollar sociala medier och grejer också, det tråkigaste som finns är att titta på redan tränande människor som tränar lite till, för vi fattar att det är det de vill pyssla med. Det verkar aldrig jobbigt. Det verkar vara som att man slår liksom personliga rekord varenda jävla dag man kliver in i det där gymmet eller boxen eller löpsport eller vad som helst. Och det är inte sanningen. Så du säger, vi behöver bli bättre på att mötas också någonstans på att det är okej, att det är för jävla tråkigt ibland, men att de positiva effekterna av det väger upp jobbet liksom. Ja, men för att du gjorde en serie som heter Thomas torterar Klara. Så heter den på SVT. Vad heter den? Du klarar mer. Ja, och det går ju ut på att du tar Klara Henry och sen så ger du henne vad som till synes verkar vara omöjliga uppgifter. Typ simma till Öland. Ja. Och klättra upp för Kebnekaise. Naken på alla fyra. Alltså allt, du ger ju henne skitsvåra uppgifter. Ja, och syftet med det var också bara så här, det var inte att hon skulle klara varenda jävla grej som hon skulle prova, utan det var att hon skulle klara mer än vad hon trodde att hon skulle klara. Och bygga igenkänning kring det, för Klara är fantastiskt på det sättet. För hon är precis som alla andra, höll jag på att säga. Alltså hon går på 2 spinningpass i veckan och sen går hon på AV och sen så käkar hon ute på krogen ibland och sen käkar hon hemma ibland och sen allt går i perioder liksom. Ett perfekt balanserat liv. Ja, men verkligen. Och det som är så intressant då, för att återigen som sagt, att sätta en person som tränar 50-11 miljoner timmar i veckan att säga, du ska prova simma dit, ja, men det har redan gjort. Det är värdelöst liksom. Det har vi sett 1000 gånger. Men att då kunna bygga det på igenkänningen så att Klara blir liksom genuint rädd, hon blir genuint ledsen, hon blir genuint glad, stolt, allt det där. Tanken med det är att folk ska kunna sitta och titta på det där på SVT Play eller vart de nu än ser det. Och bara, men fan, imorgon bit ska jag ställa klockan så ska jag ta en extra lång promenad. Eller jag ska göra min variant av det där för att jag vill också klara mer än vad jag tror att jag klarar. Liksom. Och bara så det fröt någonstans. Det tycker jag är skitviktigt. Hur mycket påverkar kroppen av alkohol med träning och med... Men alkohol blir ju... Alltså jag skulle egentligen säga så här, mindre än vad folk är benägna att tro. Sen är väl alltid en doseringsfråga såklart. Alltså, alkohol är ett gift för kroppen, det är det är. Så att så länge det giftet finns kvar i kroppen så kommer ju levern och systemet fokusera på att förbränna det för någonting annat. Alltså fett och allt. Hade alkohol kommit nu så hade det klassat som droger. Det sjöng om det. Man blir ju väldigt bra på bowling av alkohol. Ja, det är doping. Ja, men så var det också med pistolskytte. Ja. Ragnar Söråker. Exakt. Ja. Ragnar Söråker? Vad heter han då? Skanåker. Jag har ingen aning om vad du pratar om. Jo, men han... Den kändaste skytten i Sverige. Ja, Skanåker. Han åkte ju fast för det väl. För att han krökade innan. Ja, nu är vi på djupt vatten. Ja, men någonstans där. Ja, i alla fall. Det är ju prestationshöjande. Men tillfälle... Alltså, ja, och en jävligt hårfin gräns där också. Ja. Även rodd är det ju bra för. Man ska ro långt. Alltså? Ha med sin bärs.
Dricka en mycket. Ja. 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 Kul. Ja. Men så att det är klart så här, och plus att det har ju sånt här muskelnedbrytande effekter. Så jag tror att det där är också lite så här, nej men om du vill träna två gånger i veckan och tycker om att gå ut och springa en halv mil liksom under de passen, då kommer du inte lida skitmycket av att du dricker lite vin. Alltså det gör du inte. Det gör du inte om du försöker bygga muskler heller. Däremot så finns det ju sämre saker att göra. Det vill säga så här, om jag ska gå upp maximalt i muskelvolym på de här 4 veckorna, 8 veckorna, 12 veckorna, 16 veckorna, ja men då kommer du få bättre resultat om du kör vitt eller väldigt vitt. Men ändå goda nyheter för alla alkoholister där ute. Men ja, är det sämre, den här bakfyllan som du vet du hade av en milkshake, är den då... Är den sämre för kroppen? Nej. Okay. Nej, det tror jag inte. Det är väl svårt att säga. Men för deras kroppar var det. För deras kroppar var det. Alltså. Men jag tror också att det är så här, det där, nu är vi tillbaka på den grejen också. Det är så jävla lätt också att man iklär sig en sån roll och bara säger, nej, man får inte ha, det måste vara nolltolerans kring alkohol, bla bla bla. Så här. Men, du får inte ha kul. Nej, men typ inte, för då blir ju träningen en alldeles för central del. Återigen, som du var inne på också. För många gånger så kan folk komma till mig och säga, jag har gått ner 10 kilo. Jaha, okej. Okay. Ja, nej, men jag har tänkt på det skitlänge nu och nu vill jag verkligen ta tag i det här och gå ner med 10 pannorna en gång för alla. Ja, och sen så gör man någon form av så här liten analysering av den personen så de får berätta hur de lever, vad de gör och hur mycket de tränar och inte tränar. Och då hör man ju många gånger så här, under den här berättelsen, att då har ju de under jättemånga år byggt upp olika beteenden som de trivs superbra med. Mm. Alltså det kan vara att de vill dela på en flaska vin med deras partner 1-2 gånger i veckan, de vill äta ostar, de vill gå på restaurang, de vill göra alla de grejerna samtidigt som de kanske jobbar heltid och har småbarn. Men allt det där som, liksom, som blir ett livspussel på sista raden. Och då kan det vara så här, ja men okej, vi kan absolut göra det, för oftast vill man göra det så snabbt som möjligt också. Det slår nästan aldrig fel. Det är ingen som vill göra en årsplan för att gå ner 10 pannor, liksom, utan de vill gå ner de kilorna igår helst, om de får välja. Det kan vi absolut göra, men då kommer det komma med en prislapp som jag tror att du är ganska ovillig att betala. För då kommer du måste uppoffra de här 50-11 grejerna som du har byggt upp under så pass många år och som du bevisligen tycker är skithärliga och jättemysiga. Och då kommer du säkert kunna göra det under en begränsad period, men sen är vi tillbaka. Då kan vi lika gärna boka nästa möte om ett halvår eller ett år här igen, för då kommer vi behöva göra om samma karusell. Och därför är det så jävla mycket viktigare, tror jag, om man tittar från ett hållbarhetsperspektiv, att så här, skapa en, låta träningen vara en del, men låta det vara just en del också för de olika människorna, för att du har fortfarande ett jobb att gå till, du vill fortfarande ha den där utekvällen med polarna eller den där middagen på restaurang med din fru eller vad det nu än må vara. Och så här, det ska finnas plats för alla de olika delarna för att det ska bli hållbart, tänker jag också. Annars blir träningen för stort. Och rent krasst också så här, jag vet inte varför det ska vara för stort om det är så att det är en liten kugge i ett jättestort maskineri, som det är för de allra flesta människorna. Alltså för du kommer inte tävla någonting, du kommer inte livnära på det, du ska gå till gymmet x antal gånger. That's it. Sen ska du fortfarande ha lika mycket kraft och energi till de andra sakerna också. Vad tycker du om mig? Om havssimning? Nej. Havssimning? Det är oerhört dåliga vatten. Folk som, alltså, som badar kallt året om. Ja. Vet du någonting om det? Nej, men jag vet att jag är dålig på det. Ja. Jag tycker det är skithäftigt. Min dotter gjorde det förra veckan. Badade. Och blev superförkyld. Eller ja, bada. Duscha. Jag fick min dotter duscha en gång. Nej, men apropå att, men det är liksom, ju bra. Att pusha sig själv genom CrossFit och få den här belöningen. Så vet jag några som badar kallt året om och pushar sig, alltså utsätter kroppen för extrema saker för att den sen skjuter ut en jävla massa endorfiner och dopaminer och Jag vet också några som gör det. Alla talar svingott om det, och jag tror att det kan säkert vara skitfostrande, framförallt för det finns, alltså, såklart fysiska fördelar med det hela också, alltså väcka systemet, bara spruta ut allt det där, få igång blodcirkulationen och sånt där. Men jag tror framför allt för den mentala grejen, för där om någon, det där blir ju ett stålbad, bokstavligt talat, för att kroppen skriker att du ska gå därifrån. Jag har testat det här någon gång själv, man så här, drar på det kallaste på duschen. Och jag tycker ändå så här, det handlar inte om att klappa sig själv på axeln, men jag tycker att jag har ganska starkt pannben och psyke. Men alltså jag skriker. Och att då sitta kvar i ett sånt badkar fullt med is, eller gå från en bryggkant liksom, när det är minusgrader ute, det kräver mycket. Jag tror att vi har avverkat de frågorna vi har fått. Ja, och framförallt så ska ju vi, du ska få straffa oss i gymmet. Ja! Efter det här.
helvete vad kul det kommer bli. Vad kul för dig det här kommer bli. Att skjuta ut sig. Ja. Men fan vad, det känns som att det finns massa mer saker som jag vill avverka. Men vi får göra det i ett till avsnitt. Ja! Stort tack för att du ville komma, Thomas. Tusen tack! Och Thomas ser man på Carl Thomas Skoglund på Instagram, eller hur? Ja, ja, ja. På SVT. Mm. Du klarar mer än du tror. Ja. Och sen så är det också på café. Ja. Ja. Och Aftonbladet. Ja. Och Aftonbladet lite tidigt. Ja, men du ser honom överallt. Men inte hans kropp. Nej. Nej. Men den är där. Den finns där. Du har den. Den finns där. Jag vet under. Att den gömmer sig under. Du satte på dig en stor tröja för att gömma. Jag satte på mig en BH. Supertight BH idag. Kan, får jag se din kropp någon gång? Mm. Idag? Kanske ikväll. Underbart. Härligt. Ja, men då, vi ska ju till Milles ikväll då. Du sliter av den. Ja, underbart. Ja, men stort tack för att du kom. Puss och kram till er. Puss. Puss. Fan, fan vad trevligt. Nu ska vi dö. Vad underbart nu det här var. Nu ska det kissas.